Jao Mortensson av. Mamar Gvargis in. Skyndar sig att sätta igång spelet nu. Det är väl sisso där, 20 minuter kvar. Så igen. Så enkelt de spelar sig fram till det här läget. Granat, snett inåt, bakåt. Kampen om att hiva sig upp över sträcken igen. Räcker med en poäng för att göra det. Vargis rullar framför sig och Sejan fortsätter att springa här ute. Idag är de i stort sett felfria. Milosevic visar idag att han... att han är lagkapten. Jag tycker där i början, första halvlek, just med den här tacklingen för att väcka laget. Och sen såklart hörnmålet också, som man gör på ett... defensiv hörna. Femte för Degerfors bara i den andra halvleken. Här kommer den! Vargis. Kan boxa, men bollen landar hos Olsson. Vargis. Granat. Sen. Dulla Gvargis. Salma. Hörqvist. Jag tycker faktiskt att han, sen han har kommit till AIK, så tycker jag att han... han har lämnat matcherna. Med Saletros bolltransport ut ur straffområdet, så kommer också slutsignalen. AIK vinner.